Ja, Heidi från Vänersborg. Ja. Ja, och du är snabbast första varvet. Bland B, ja. Ja. Är det här någonting du brukar vara med och åka och tycker det är kul att åka asfalt? Det är andra gången jag kör häst om stenhäst. Ja. Men asfalt är kul. Ja. Ja. Nu får du rulla, nu börjar det dra ihop sig till kön. Ja. Jag önskar dig rulla, lycka till nu på andra varvet. Ja, tack. Och där såg hon ju ut utan hjälm och alla klav och alltihopa. Ja. Jaha, Heidi. Jättestort grattis till klassseger får vi väl säga. Tack! Ja, var det någonting, det var väl det du hade tänkt att det skulle bli, förstår jag? Det var målet, ja. Det var målet, ja. Ja. Ja, ja. Åker du mycket sånt här med asfalt eller vad är det du håller på med egentligen? Ja, det är väl asfalt egentligen. Det är asfalt egentligen, ja. Det är det som är roligast. Ja, det är det jag håller på med mest. Ja. Åker du bara i Sverige eller? Jag började året i Danmark på Skärtorstan. Ja. Ja. Sen får vi se lite vad det blir, om det blir något mer utomlands eller kvar i Sverige. Mm. Danmark är ju en ganska bra skola när det gäller asfalt. Ja. Ja. De har mycket roliga tävlingar också. Det är mycket åka när man väl är där. Ja. Ja, och sen var det första gången du åkte här i Hässleholm eller när du åkte? Nej, jag åkte snapphane 2018 och så åkte jag SM-et 2022. Ja. Ja, men det här är Grand Prix, det är första gången eller? Nej, det var ju med i SM-et. Ja, det var ju med i SM, ja. Det stämmer ju det, ja. Mm. Ja. Det var jag kan. Men ändå är jag med i Hässleholms motorklubb. Hoppas inte vilken hör oss. Ja, vad har du för planer? Vad är nästa tävling nu då? På onsdag. Liljungbom i Falköping. Ja. Då blir det grus. Då blir det grus, ja. Och sen blir det? Sen blir det SSR. Ja. Bägge springarna. Ja, kul. Då syns vi på SSR, säger vi. Och så säger jag lycka till. Eller ja. Vi på resultatservice säger lycka till. Ja, tack.